Det har blivit dags för votering. Vi börjar med justitieutskottets betänkande 27. Datalagring vid brottsbekämpning, anpassningar till EU-rätten. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, avslag på propositionen. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Jessica Thunander, Vänsterpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Ingmar Westerlund Snecker begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till justitieutskottets förslag i betänkande 27.1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Jessica Thunander. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning, ja för utskottet, nej för reservation 1. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 300 ja, 27 nej. Kammaren har bifallit utskottet. Punkt 2. Mobil nätanslutningspunkt och lagringstid. Här yrkas bifall dels till utskottsförslag till beslut, dels till reservation 2. Av Adam Martinen med flera Sverigedemokraterna bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet. Med Richard Jomshoff begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Adam Martinen med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning, ja för utskottet, nej för reservation 2. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 266 ja, 62 nej, en avstår. Kammaren har bifallit utskottet. Punkt 5. Ett större skydd för den personliga integriteten. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 4 av Jonny Cato Hansson, Centerpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 4. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Jonny Cato Hansson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Röstar nej för bifall till reservation 4 av Jonny Cato Hansson. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning? Ja för utskottet, nej för reservation 4. Röstningen avslutad? Svaret är ja. 299 ja, 30 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 6. En mer omfattande lagringsskyldighet. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 5 av Fredrik Lund Sammeli med flera, SCVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Fredrik Lund Sammeli begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Röstar nej för bifall till reservation 5 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning, ja för utskottet, nej för reservation 5. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 165 ja, 164 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 7. Ett särskilt format för överlämnande av lagrade uppgifter. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 6 av Andreas Karlsson med flera, MKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 6. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Andreas Karlsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Röstar nej för bifall till reservation 6 av Andreas Karlsson med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning, ja för utskottet, nej för reservation 6. Är röstningen avslutad? Svaret är ja. 225 ja, 103 nej. Kammaren har bifallit utskottet. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag.